och välkommen till Palles kök. Jag har skickat min man på jakt av brännässlor. Nej, jag ska inte göra soppa som är det vanligaste. Jag ska faktiskt göra pasta, ravioli. Jag ska koka dem som har kokat spinat. Sen ska jag lägga det i deg. Så jag kommer att plocka blad nu och sen koka en snabbis. Ja, jag kommer att visa er. Jag har aldrig gjort det. Ravioli med nässlor. Men kan man med spinat så måste man kunna med nässlor. Och det är så häftigt att jag kunde bara gå ut i naturen och plocka. Jag känner att det bränner i fingret, inte för att det tar slut, för det finns en del kvar att göra. Men kolla, det var trasig. Det är därför det brann. Nu ska jag börja med den där. Jag kokar i saltvatten bara några minuter och se om jag behöver mer eller inte. Behöver jag inte mer, så medan jag håller på detta kommer jag på, jag kanske kan göra en olja på brännässlor som man kan använda i fisk eller skaldjur. Jag har aldrig gjort heller, men jag experimenterar. Det är skitväder idag, det är snö som bara den och blåser. Så det är kul att hålla på i köket. Så, det blev den där. Även när man har kokt det. Så jag klämmer här med slickepotte så att vätska får rinna av. Lite vätska kan vara kvar, för då behöver jag inte ha vatten i deg. Så det gör ingenting. Men inte alls för mycket. Så, någonting. Alla som har följt mig vet att min pastadeg, jag använder 2,5 deciliter pastamjöl och sen 2,5 deciliter durumvete. Jag tar lite salt i deg, så ungefär. En matsked olivolja. Så. Får här att rinna. Tre ägg. Och min nässlor. Vad är locket? Där är det locket. Jag brukar köra i handen när jag gör deg, pastadeg. Jag vill känna konsistens och sånt. Men nu, eftersom jag har nässlor, så kör jag i min maskin. Nu är deg klar. Titta vilken härlig färg. Nu ska jag bara arbeta den lite på bordet. Jag tror första gången som jag vet precis vad jag ska göra och hur jag vill göra. Det är inte ofta det händer. Det brukar vara eftersom jag kom på recept. Men denna gång så tror jag att jag har ganska klart i mitt huvud. Så, nu kommer deg och villa i kylskåpet. Tills eftermiddag. Vi brukar äta vid 6-tiden så jag börjar med pasta vid 5, 5:30 där.
Så den får vila. Så nu ska jag ge mig på olja faktiskt. Så. Det är en av min pastasås. Så vill jag göra en paprikakräm. Så jag börjar med att sätta den på högsta temperatur på grill. Och rosta min pasta. Till fyllning av min pasta så kommer jag ha lite olivolja här. Och sen fräsa lök och vitlök. Charlottenlök och jag. Och den var inte att leka med. Jag är grätt fast jag inte vill gråta. Och får fräsa den lite. Eller svetsa sig lite. Eller. Och sen kommer jag ha de räckor här. Som står här. Kommer jag att skala och hacka, finhacka, lite skaldjursfond, lite grädda och sen kommer jag blanda i med ricotta. Så jag ska fylla min pasta idag. Nu har jag skalat mina räkor. Jag bara hacka. Och den ska i panna där jag haft charlottenlök, vitlök, vitvin och ska ha lite omfond för smakskull. Så, lite mer och grädda. Sen ska detta ut och bli lite kall och blandas med ricotta. Så jag fyller på min ravioli sen. Nu är en del av min fyllning klar. Så nu är det bara ställa ut så den blir kall så jag kan blanda med ricotta. Sen är jag klar med fyllning. Nästa. Nu har min paprika varit i grillen tillräckligt. Den är mjuk som ni ser. Men jag vill ha att den ska vara lite bränt smakgrill. Så jag använder min bränna som jag har till brûlé. Och får bränna lite. För att skinn ska föra bort det lättaste så lägger jag en ink på lock. Låt det stå ett tag och sen tar jag bort skinn. Till paprikapuré medan den vill hink så jag kan lätt ta bort skinn så har jag olja här. Lök. Och vitlök. Det behöver inte vara finhackad för den jag ska köra i mixer. Så fräsa lite här. Lök och vitlök. Och sen in med paprika, vitvin och lite salt och peppar. Och, jag visar er. Nu har paprika varit här ett tag. Och som ni ser, den blir fuktig och den lossnar så lätt. Mycket, mycket lättare. Som ni ser. Jag kommer att dela den. Jag kommer att spara någon bit till garnering och så resten. Kommer jag att använda till min puré. Massor med vätska.
som jag vill inte bränna mina fingrar på. Och sen öppnar vi så. Ni bort. Så. Där kommer jag att spara till garnering. Nej, inte den, den gick sönder. Ta bort så. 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 Kommer jag spara. Resten kommer att gå in i panna med lök och vitlök. Så. Så där. Det doftar fantastiskt. Den kan jag också spara. Och rest använder vi. Försöka inte få bort kärnan. Men det gör ingenting om man får bort det. Det är bara jag som är lite petig. Så. Och inte svarta ska inte med. Det vill vi inte vara. Den har jag inte heller gjort, men idag är det experimentdag. Så. Sådär ja. Vi får följa med här. Sätter på platta igen. Och på vitvin så att den täcker. Så, nu får det koka här i svagt värme. Jag pepprar och saltar. Medan min räk går där ute och chillar ner, så börjar jag med ricotta och förbereder. Jag tar 2 burkar ricotta. Så. Svartpeppar muskotnöt inte så stor bit tack så. Lite salt och 2 äggulor. Så, nu är det bara att blanda detta och vänta på att den andra fyllningen ska bli kall. Nu har vinet kokat med paprika. Jag häll på lite grädde och sen mixa. Tänk mixa. Och ska mixa till puré. Nu är puré klar. Så jag silar den. Så att det blir lön och god.
Nu avfyllning blev kall, så då kan jag mixa med ricotta och ska fylla på min pasta. Det ska bli spännande att se brännässlor ravioli. Här håller jag på att brinna smör och salvia. Här håller jag på att koka min ravioli som jag ska servera med paprikapuré. Och den andra är med grädda och sen vill jag ha min ramlöksolja som jag gjort. Så, nu ska jag lägga upp. Använder de paprika som jag har sparat. Inte den. Den. Sådär. Nu är det paprikakräm med ravioli klar.